Ja, som sagt, vad ämbets- eller tjänstemän kan ta olika skepnader, så är det helt klart. Jag är ju väldigt, väldigt, precis som min föregångare här, Niklas, som talade nyss, väldigt passionerat förtjust i det historiska. Det går nästan inte riktigt att förklara för en som inte känner samma sak. Jag försökte några gånger och det slutar alltid med att man liksom inte riktigt når fram. Som att man är intresserad av historia och sen så känner man igen alla de här känslorna som andra också beskriver. Och jag har rätt länge jobbat med vardagsliv under 1600-talet och tycker det är oerhört spännande att försöka komma nära in på människor som levde då. Lite grann med utgångspunkt från mitt eget liv. Att jag intresserar mig för vårt samhälle och relationer idag och hur vi är mot varandra och hur man kanske borde vara och så vidare. Så att livet och det mänskliga intresserar mig. Och det är inte så lätt att komma åt det i äldre tid, som ni vet. Det är ju det här med källmaterial och hur ska man komma nära människor och sådär. Men en sak som finns, tacknämligt nog, det är ju de här domstolsprotokollen från ända från 1400-talet faktiskt på sina platser, på vissa ställen. Så jag har jobbat mycket med domstolsprotokoll där ju människor gick till rätten i den mån de ville anklaga någon för att någon hade begått ett brott eller sådär. Och det är ett fantastiskt källmaterial. Det är ju inte bara det att det är brott som har begåtts utan det är också massa vittnesmål och även brottsoffrens berättelser och domarens berättelser som ju då tillsammans kan ge väldigt mycket upplysningar om det vardagliga vid den här tiden. Även om det nu är ett brott som har begåtts som då har liksom, som ju inte är en vardaglig handling precis. Och i de här brottmålen så händer det då att någon har begått riktigt grova brott och att man faktiskt till och med blir dömd till döden och då måste ju då den här böden kliva fram. Och mitt intresse för böden det är just att han är så anonym i källmaterialet. Lite grann som på bilden här, om man nu tänker sig att det är böden som är den som klättrar upp för att binda det här repet runt tvärslån som då ska hänga den här dödsfången. Alltså, vem är han egentligen? Han syns nästan ingenstans. Och det är ju så här att väldigt många andra tjänstemän vid den här tiden, alltså som borgmästare, rådmän, notarier, en massa tjänstemän, är noggrant nedfört hur de ska arbeta i stadslagen och i landslagen och sådär, men inte ett ord om bödlar. Och det där väcker naturligtvis då ännu mer ens nyfikenhet. Så mitt intresse har börjat i just detta. Vem var den här personen egentligen? Vilket hemskt yrke. Hur kunde man ha det yrket egentligen? Alltså sådana här nästan lite naiva frågor som vi kan ställa idag därför att det är så främmande för oss. Men ändå lika fullt är där jag har börjat. Och det har ju då visat sig att som jag då ska försöka förmedla till er på en halvtimme visar sig vara en jättespännande historia som kan berättas om 1600-talet utifrån böden som då inte bara handlar om avrättningar utan också om socialt och kulturellt liv. Och det är ju just detta då att det fanns ju inte alltid. Försvann ljudet tror jag. Nu är det tillbaka igen. Det har alltså inte alltid funnits bödlar. Utan han hänger tätt ihop med framväxten av en centralmakt. Om man tänker sig äldre skandinavisk tid, alltså vikingatid, alltså före medeltiden om vi tänker oss i tid, så hade vi ju muntligt traderade lagar och vi hade lagmän och vi hade lagkunniga personer och det fanns ju regler för hur man skulle agera i olika situationer. Men att den här lagen var mer av en sån här kompensationsinriktad historia. Alltså att det var en sak mellan två parter, alltså brottsoffer och förövare. Och att brottsoffrets fränder eller släkt hade ganska långt drivna mandat att skipa rätt för att liksom få tillbaka det som man hade förlorat, om det var en stöld eller så. Eller man hade också faktiskt rätt till blodshämnd i vissa fall. Men sen kom ju då Magnus Erikssons landslag 1350 som en första lag som gällde hela riket. Och det här var ju någonting nytt.
Alltså det är ju början till en centralmakt. Alltså vi har en furste som då gör anspråk på att styra i ett stort geografiskt område över väldigt massa människor som inte har någon direkt koppling till honom så där direkt egentligen. Och för att på något sätt legitimera sig själv i den rollen så tog då kungen i lite så här med kraft. Och i den här lagen så tillkom faktiskt rätt många dödsstraff för brott som man då tidigare här kunde göra upp i godo och så där. Nu stadfäste man att det skulle vara avdömas med döden. Och då behöver man ju också så småningom en funktionär som kan kliva upp och göra de här sakerna. Och vem ska då göra det? Därför att döda, det var ju en sån här sak som givetvis stod i varenda landslag tidigare och nu, eller landskapslag och nu även i den här landslagen, att dräpa fick man ju inte göra. Och det är ju universellt, det har nog stått i varenda lag överallt på jorden i alla tider. Det är något grundläggande där. Det stred ju också mot Guds lag i Bibeln. Så då kom man på det här listiga eller klipska att om man då gav eller frågade en person som dömdes till döden för stöld till exempel, som ju då var ett sånt där riktigt grovt brott. Om man frågade den här personen om han kunde ta på sig att bli bödel så fick han ju då leva istället. Och det var det ju många som gjorde, för det var så här man rekryterade bödlar under senmedeltid och långt in på 1500-talet. Och det handlade antagligen om att en person, oftast ganska unga män som begick de här stölderna, såg en chans att få leva lite till. Även om det då innebar att man då skulle få avrätta andra, ungefär som en själv dödsdömda. Men det betyder ju också då att ingen, så att säga, ingen hederlig människa behövde ta i det här med dödandet som inte var så bra. Eller det man skulle undvika. Nämligen för att då gick då en dödsdömd brottsling till galgen. Och så efter så gick det en dödsdömd men tillfälligt benådad annan dödsdömd. Nämligen böden. Så de gick lite grann som var liksom två halvdöda personer som man inte behövde liksom befatta sig med. Och sen så var det så här då att de här unga bödlarna som det ofta handlade om. För det var alltså då dödsdömda tjuvar. Och hängning var då just det straffet för stöld. Stöld som var ett nesligt brott. Ett sånt där riktigt fräckt, gå bakom ryggen. Det var verkligen som urtypen för det här med att bryta någon form av kontrakt människor emellan. Och att hängning på motsvarande sätt var då lika nesligt. För att det var ju långt ifrån det här som kom senare med att man beräknade kroppsvikt och repets längd och fallucka och sånt som gjorde att man bröt nacken. Utan här var det ju då fråga om att strypas till döds. Så det var ingen trevlig sak i den mån en avrättning någonsin är trevlig förstås. Men här var det då alltså då rätt så unga män som då, som jag tänkte jag skulle komma in på här, fick framleva sina dagar som en sån som avrättade andra. Men också fick göra andra smutsiga och skamfyllda saker. Så det var kanske inte något roligt liv precis att vara bödel. Och om det var det som var skälet, det vet vi ju inte. Men i vilket fall så var bödlar sällan länge på posten. Kanske något år, kanske två år. Och sen så kan man då läsa i rådstugprotokollen att samma person är uppe igen i rådstugan två år senare på nytt dömd för ett stort stöldbrott till exempel. Och då måste ju domaren kanske då fråga hans kumpan om man hade en sån. Vill du bli bödel? För då måste ju någon hänga den förre böden, eller hur? Så det var ofta så det gick till. Att den som blev förordnad till stadens nya bödel fick då som sitt mästarprov hänga sin föregångare. Eller halshugga sin föregångare. Och det var alltså ett sånt här edsvuret uppdrag som man då fick svära inför råd, precis som andra borgare, att man skulle utföra sin syssla i staden för allas gagn och bästa. Och så fick man då utföra ett sånt här mästarprov, ofta på sin föregångare. Så gick den här successionen till vid den här tiden. Och där det handlar om väldigt mycket det här med bödlar, för att göra en lite komplicerad historia, något sån här presentabel, eller hur man ska uttrycka det, det är just att han var lite grann frånskild de här etablerade gemenskaperna. Om vi nu tänker oss att de allra flesta människor ju var
jordbrukande bönder eller som tillhörde den här allmogen ute på landet, landsbygden, och några var hantverkare i städerna. Städerna var ju väldigt få och små, så att de flesta människorna levde ute i socknar på landet. Och böden, han fick inte riktigt vara med där, utan han var lite grann sinnebilden för den här personen som man inte ville vara. Så på sätt och vis så var han också då en ganska viktig person, eller att han liksom markerade den där gränsen för vad man inte ville vara. Så att man, om man ville smäda någon, kunde man säga, och du där sitter du som en bödel, eller där dricker du som en bödel, eller någonting sånt där. Och att böden ju absolut inte fick vara med på såna här kalas eller bära andras barn till dopet eller såna där grejer. Det sägs till och med att när böden skulle ta nattvarden så fick han ju då göra det sist. Och så vände prästen kalken upp och ner och hällde vinet i foten, så att ingen skulle behöva vidröra med sina läppar där som böden hade rört. Så att det fanns då det här, så att säga, både fysiska avståndstagandet, men också det här symboliska och psykologiska, att man motade bort böden i alla sammanhang. Därför att det som var grejen med böden, ska jag se var ska jag peka någonstans? Där. Alltså det som var med böden då, det var ju det att han så att säga förkroppsligade den här skammen, det här med att inte få vara med. För om vi nu tänker oss att det här var en tid med ganska små marginaler för de allra flesta människor. Att vi hade ju ett hushållstänkande, en hushållsekonomiskt tänkande. Man kunde heller inte producera så värst mycket mer än vad man så att säga åt. Man hade ett sån här, en ganska kortsiktigt ekonomiskt tänkande på det sättet, eller ekonomisk produktion på det sättet, att när såna här missväxtår kom så stod människor sig ganska slätt. Alltså det är egentligen inte förrän inom industrialiseringens dagar som man förmår att producera mat så att man liksom hjälpligt klarar de där svackorna som ju ständigt sker. Så att böden var på något sätt då utanför det här på många olika sätt. Och det här var alltså också någonting som på något sätt kyrkan och staten, eller som man säger, både den världsliga och den andliga överheten, så att säga, åberopade och vidmakthöll och önskade att den skulle finnas där. Därför att i slutändan, ni vet, det här var ju 1600-talet och stormaktstiden. Väldigt mycket av kronans resurser satsades ju på den här expansiva utrikespolitiken. Det var väldigt mycket fråga om att landet måste vara stabilt och det här måste finnas ett välstånd som gagnar det här stora utrikesprojektet. Och för att det skulle fungera och att människor skulle kunna försörja sig, så måste de ju då försörja sina hushåll. Man propagerade för den här stabila ordningen. Det skulle inte vara någon social rörlighet. Redan Gustav Vasa hade ju på sin tid propagerat mot det här med att man skulle resa runt och bosätta sig på olika platser. Utan folk skulle i den mån det någonsin var möjligt bo på samma ställe, bruka sin jord, betala sin skatt, och sen var det liksom då fanns förutsättningar för ett stabilt rike. Och det var just detta då, att då fanns ju inte den här platsen för de här annorlunda personerna, som bödrarna till exempel, som man ju då menade ju inte innefattades i den här normativa samhällsläran. Så böden, han var i hög grad ganska isolerad. Och till bödens sysslor så ingick ju då också annat, för om vi nu tänker oss att böden ju faktiskt inte hade så rasande mycket att göra om dagarna i alla fall. För så många avrättningar var det inte på ett år. Här i Stockholm, som ju var rikets huvudstad, så hade vi kanske 10 000 invånare, eller åtminstone 8 omkring sekelskiftet 1600. Och då hade vi ungefär, eller vi hade ett år hade vi 3 avrättningar, ett annat år 5. Det här är alltså i början på 1600-talet. Och sen kunde det vara 8 och sen var det 5 igen. Så att det var alltså inte så där att det hände varenda lördag, att man kunde gå på en hängning på lördagen, en halshuggning på söndagen, utan det var trots allt lite tid emellan. Och på landsbygden ute i häraderna, där kunde det ju gå åratal emellan.
Så det var alltså inte så att det fanns inte så många bödlar. Och de hade inte så rasande många avrättningar att göra. Vanligare då var ju att de skulle utföra såna här kroppsbestraffningar som risslitningar och sånt där. Eller att de skulle leda någon ut ur stan, någon som hade blivit förvisad. Att leda en kvinna ut, som det ofta var fråga om, var då en person som hade begått brott upprepade gånger och som man då liksom ville bli av med en gång för alla. Och det hände då rätt ofta att de här personerna smög sig tillbaka igen, för att var man från Stockholm eller Vadstena eller vilket ställe det nu kan vara, och så blir man förvisad, vad ska man då ta vägen? Så det liksom låg i, på något sätt i sakens natur, att man gärna smög sig tillbaka igen. Och då kunde det här med att låta böden leda henne ut vara någon form av påtryckningsmedel eller kraftmedel för att få henne att verkligen stanna borta, som att hon då var besmittad eller besmutsad på något sätt av bödens beröring. Men så skulle han också ta hand om såna här latriner, och han skulle dra hudar av hästar, sånt där som ingen ville göra, som också på något vis hade blivit betraktat som skamligt under århundradenas lopp. Så böden, han gjorde saker som ingen annan hederlig ville göra. Och som det här då, att om nu någon bonde själv skulle dra huden av en häst eller slakta en häst, så skulle han bli ifrågasatt i lokalsamhället, just för att han då gjorde någonting som ju bödlar gjorde. Och det glömde jag säga, det är också just detta att böden ju naturligtvis var avlönad av staden. Han var avlönad och han hade en bödelsbostad som han då också fick. Så han hade ju alltså, precis som prästerna som han satte i en prästbostad, så hade han ju då tak över huvudet och mat, eller vad säger jag, han hade ju då årsinkomst faktiskt, så han kunde alltså då dra sig runt, och så fick han extra betalt per avrättning beroende på vad det var för avrättning. En hängning var ju lite enkel, en stegling var ju mycket svårare då, när han skulle slå sönder kroppen och trä in den i ett hjul, ni vet, sådana här förskräckliga kvalificerade dödsstraff. Så lite grann beroende på vad han skulle göra, så fick han då betalt efter vad han fick göra för någonting. Men sen var det då det här lite intressanta, att han var inte fullständigt isolerad, den här böden. Därför att han hade ju alltså då förvärvat en del kunskaper, intressant nog, om kroppar. Och vid den här tiden så var han, om inte helt ensam, så var han i alla fall rätt ensam om att ha den här typen av kunskap som han hade. I sitt värv hade han ju då kanske lärt sig hur en kropp fungerar. Ni vet att tortyr var alltså inte tillåtet, men det förekom i alla fall. Och vi har ju då de här ganska så otäcka dödsstraffsformerna, där han ju lärde sig en del om hur lång tid det tog innan en person dog och hur kort tid det tog innan en person dog, beroende på vad man gjorde med kroppen och så vidare. Vi kan tänka oss alla möjliga ganska obehagliga saker som böden kunde göra med en människokropp. Men det gav honom också kunskaper om kroppen. Och vid den här tiden så var alltså universitetsutbildade läkare tränade och skolade i den antika läkekonsten, som ju i hög grad baserad på att kroppen består av vätskor som är då i balans. Har de hamnat i obalans, ja, det är då man blir sjuk. Och på motsvarande sätt så försöker man stävja eller dämpa de här olika flödena i de här vätskorna för att man då ska återfå hälsan. Skära i kroppar var det ingen som gjorde. Det var det ju bara kirurger som gjorde, sa läkarna. Alltså de hade ingen hög status. Men sen så var det ju också så här att under 1500- och 1600-talens många krig så kom ju den här bardskärarna, som ju hängde med ut i krigen, att få högre status. För det kunde ju alla kunna se att de kunde faktiskt läka kroppar. Och de skar ju i kroppar. Men det var också någonting som böden gjorde. Och intressant nog kan man se det under 1600-talet att bödlar konkurrerar med bardskärarna i de stora städerna. Till bardskärarnas stora förtret, för de var ju skråanslutna mot slutet av seklet och ville ju driva en verksamhet och leva av. Så kom bödlarna sådär och tog deras kunder i smyg. För det var alltså så att då smög ju sig folk dit ändå. Trots att det var böden som var så skamfylld och som absolut inte skulle ha med att göra. Och det där är intressant, för det talar ju då för att den här skammen som omgav böden
inte så att säga var magisk. Man tänker alltså då, eller jag tänker att den var mer av social karaktär. Alltså att de smög sig dit och ifall ingen såg dem så var det okej. Tänkte de väl antagligen eftersom de gjorde de här sakerna. Men det innebar alltså att böden ju hade lite jobb. Och det finns exempel från Norge, finns det städer där böden hade läkarpraktik helt öppet. Då till de andra läkarnas eller kirurgernas, badskärarnas stora ilska. Därför de tyckte att han tog deras kunder ifrån dem, eller patienter. Sen var det också så här att böden ju egentligen inte var ensam om att befinna sig ute i marginalerna, i samhällsmarginaler. För böden var ju då socialt utstött och en person som ingen hederlig människa ville umgås med. Så var det ju faktiskt så att det fanns ju andra som honom. Som de här som då, som jag sa, en bödel begick grova stölder tillsammans med andra. Vilka var de här andra då? Jo, det var andra personer som kanske har blivit förskjutna från sin hembygd eller som kanske inte hade någon familj, som på något sätt var ute på drift. Försörjde sig genom småbrott. Det finns alltså personer som helt enkelt såg att det kunde till och med vara riktigt bra att ha en bödel vid sin sida. Jag tycker men nästan man kan se att böden ibland har agerat lite som någon form av sån här Hells Angels person liksom, att han kunde då erbjuda beskydd lite grann, att just därför att till bödelstugan var det ju ingen som gick för att se vad som pågick där, så där kunde de sitta och tänka ut illdåd i fred. Och det gjorde de faktiskt. Så böden, han dömdes några gånger här i Stockholm till exempel för att han då hade begått såna här riktigt, riktigt grova stölder tillsammans med ett gäng andra, och så hade de kalasat upp stöldgodset in i bödelstugan sen efteråt. Och även kvinnor drogs till böden, just eftersom kvinnorna, precis som vissa män, var förskjutna och hade få. Alltså deras nätverk kunde helt enkelt bestå av böden. Och just för en kvinna skulle man också kunna tänka sig att böden inte alls var något, inte alls det sämsta kapet, om man nu tänker sig att han ju hade bostad och han hade faktiskt årslön och han hade till och med skjutshäst dit han skulle. Så att på något sätt så kunde man då spela eller på något sätt väga den här sociala utstötningen med att faktiskt få tillhöra ett hushåll där personen i fråga hade lön, att man kunde äta. För vi förstår, vi måste tänka oss att det här är en tid när väldigt många människor faktiskt inte hade någonting. Väldigt många människor var mycket, mycket fattiga vid den här tiden och tiggde sig fram. Så att böden var i många ögon trots allt inte alls det absolut sämsta. Jag tror jag hoppar här. Så gör jag så där. Därför att det händer nämligen någonting väldigt intressant med bödelsyrket under 1600-talet. Och det är just detta att det börjar gå i arv. Nästan så där lite plötsligt någon gång där 1640 så börjar man kunna läsa i domböcker att fadern eller att en son tar över efter pappa. Och tänker man, för i all sin dag vill han göra det då? Men det är väl just detta att böden var så socialt kringskuren, och hans fru också. Och alla som hade med böden att göra, hade man en syster som, eller en bror som var bödel, så liksom påverkade det en också. Så att det fanns en klick runt böden som var på något sätt predestinerad till det här, den här sociala utstötningen. Och avrättningarna blir inte precis så där tjong, alldeles många fler under 1600-talet. Men vi vet att städerna växer ju till, de växer ju enormt mycket. Och så kan vi tänka oss alla dasstunnor här i Stockholm. Och en böde kan ju givetvis inte hålla jämna steg mellan de här tunnorna som ska tömmas. Så att vi har ju en massa sådana här rackare, bödelsdrängar, som också börjar nu bilda nätverk och gifta ihop sig med varann. Som att det på ett intressant sätt då finns, alltså att man ser kanske efter utländskt mönster, för så här har det tydligen fungerat i Tyskland och England ett tag då redan. Nämligen att man faktiskt slår vakt om den här sfären. Det här som då ingen annan vill göra, som har med kastrering att göra, med renhållning, skorstensfejande, dasstömning och så vidare.
Så att det fanns alltså inte så där rasande många bödlar, men det fanns ett ökande behov, faktiskt en växande marknad för just den här renhållningsbranschen. Så då kan man se då att söner tar över efter pappa, men att döttrar tar också över efter pappa på det sättet att de gifter sig med en bödelson någon annanstans. Och så flyttar den här sonen och tar över efter svärfar, så att successionen gick då på det sättet både genom söner och döttrar. Och det här både förändrar och inte förändrar. Det förändrar ju troligen förhållandena för bödlarna själva, som lite grann säkrar sin inkomst på det här sättet. De bildar nätverk, de gifter ihop sig med varann. Men den här folkliga avskyn och misstänksamheten mot bödlar försvinner inte. Den lever kvar. Men sen då år 1700 så kommer det den första lagen som på något sätt ska ta bort den här folkliga avståndstagandet. Då kommer det lag som slår fast att bödlar och rackare är inte oärliga personer eller oärbara. De är bara vilken exekutor som helst i statens tjänst. Men folk kommer fortsättningsvis ändå att ha väldigt låg se ner på människor som håller på med de här sakerna. Och det är också lite grann intressant då att se att man kan komma lite grann in på de här personerna. För att ibland händer det ju sig, inte, vi vet ju inte riktigt hur ofta det skedde, men ibland kan man då få läsa att en avrättning gick alldeles fel. Att böden var onykter och han högg fel och han fick hugga och hugga. Och det blev som ett blodbad där på platsen. Och att som i ett fall i Vreta kloster, inte långt från Linköping, där hade det blivit en sån historia. Där folk hade varit i upplösningstillstånd efteråt. Och att böden i fråga hade blivit anmäld av den här dödsfångens föräldrar, men även av länsman som var där och massa andra som hade varit där och tittat på, tyckte att så här fick det ju bara inte gå till, hur usel den här böden var. Och då framgick det att den här böden var 22 år gammal och att han hade nog lite ont i sina leder, som han kanske var reumatiker eller någonting, tänker jag. Han hade uppenbart svårt att klara den här uppgiften. Och det här får vi veta då därför att hans pappa, som hade varit bödel i 19 år, skriver han, bönade och bad att sonen skulle få vara kvar i tjänst. Därför att det var det enda som de hade att leva av. Utan sönens intäkter så skulle de svälta ihjäl, skriver han. Och det är ju en ganska sorglig historia för den här lille Salomon, som han hette, som har vuxit upp i ett bödelshus och visste att han ska bli bödel när han blir stor. Men att han nu, som jag tolkade, det är ju ganska mycket text som läggs ut i det här fallet, att han tyckte det var ganska jobbigt att vara bödel på olika sätt. Inte bara att han hade fysiskt svårt att klara det, utan det faktiskt gav honom ångest när han skulle kliva fram och göra det här. Andra bödlar, som såna här arvbödlar som vi kan kalla dem, som hade varit bödlar i 30 år och gick och svinga med yxan på avrättningsplatsen och nästan lite showade för publiken. Så där, de tycks ju nästan då ha trivts i rollen, eller åtminstone fördragit den. Så vi kan tänka oss alla möjliga versioner av bödlar, att det var en annan slags bödel som växte fram på det här sättet. Ja. Det var den korta versionen av bödelshistorien. Och det som jag tycker är så spännande med den, det är just det här med att böden ju står då som i skärningspunkten för en massa storheter som man då måste balansera mot varandra. Som det här med rätt och fel givetvis, men också skam och ära och liv och död. Och att han säger så mycket på något sätt om den här tidens syn på livet och på döden och på hur människor skulle leva. Och sen inte minst då hur böden framlevde sina dagar i det här sociala spelet mellan människor. Att man upprättade gränser mot honom, som att man nästan tänker att han behövdes på det sättet. För man behöver på något sätt en punkt att navigera utifrån hur man vill att det inte ska vara. Alltså någon som man pekade ut inför barnen, att bli inte en sån.
Så på det sättet så tänker jag mig att böden ju är en intressant person även för oss idag. Eller ja, han är intressant för oss idag av alla möjliga skäl. Men just det där med hur man tänker sig att gemenskaper definieras och vem som får vara med och vem som inte får vara med och hur de här gränserna som sagt var definieras och av vem inte minst. Tack Annika, en jättespännande föredragning av det här yrket som i princip blir som ett motsatsförhållande till all ärbarhet och definierar vad ärbarheten är. En slags kastlöshet. Ja. Sådär. Är det någon som har någon fråga till Annika? Jag har en som jag funderar, för jag har inte läst din bok, men jag har lyssnat på en podd där du lägger ut av det här. Och då just den här, det jag som fastnade hos mig var den här synen på själva avrättningen. Ja. Att det skulle bevittnas offentligt, men det var ingenting som jag uppfattade att man gjorde med någon glädje. Eller? Nej, alltså det är ju, jag tänker mig att det fanns alla känslor var liksom representerade i den där åskådarskaran. Att det fanns ju säkert de som uppfattade att det var liksom häftigt, eller det är ju, för det var ju något storslaget. Det går ju inte att komma ifrån att det var liksom stora saker som hände. Och att som det här fallet i Vreta kloster där de här föräldrarna var där och syskonen var där och grannarna var där. Det är ju naturligtvis så att det var en stor sak när grannhusets son skulle bli avrättad. Oavsett vad man tyckte om hans brott så är det ju på något sätt stora saker som man måste liksom förhålla sig till i en sån handling. Så att det är nog, ja, det är väl en sån sak som jag tror att vi har lite svårt att få grepp om idag. Men just den här lusten för starka känslor eller starka och svåra saker, den har ju vi, den delar ju vi naturligtvis. Även om jag tror att det är få vad som skulle vilja se en riktig avrättning och vi liksom, ja, ni förstår vad jag menar. Alltså de här att man, att det finns, fast på fiktiv väg så kan man ändå liksom tycka att de här storslagna sakerna är någonting som vi söker. Men som sagt, det är väl en sån där sak som är svår att komma åt riktigt. Tack. Här hade vi en fråga. Tack. Daniel Salén, Stockholms läns museum. Min fråga är, man kan ju se att folk rör sig neråt, att man går, att man är någonting annat, så blir man bödel. Kan man se någon form av material att man går åt andra hållet, att man är bödel men sen klättrar uppåt? Eller är man bödel så är det kört? Jag tror tyvärr att det verkar vara så. De som jag har stött på har nog alltid varit antingen såna här arvbödlar, söner till bödlar, eller så är de då såna här benådningsbödlar från början. Så det är nog den sorgliga historien att det verkar inte gå att bli av med det där. Det finns ju alltså... Nej, jag har inte sett det faktiskt. Inga karriärsmöjligheter? Nej, jag tror inte det. Det är väl snarare så att där nere, det fanns ju en, också om man nu tänker sig att det etablerade, alltså det är ju inte såna homogena grupper, såna räta linjer mellan de olika, det är inga vattentäta skott naturligtvis. Bara de här kvinnorna och männen som rörde sig runt böden, de befanns ju givetvis i ett slags gränsland. Och det fanns också då personer som ju kom till böden och sa att kan inte jag få bli din dräng, din rackare. Och då med lite bakslukt att de kanske kunde få kunna bli bödlar en gång. Så den typen av kunde man ju då bli möjligen. Men sen var det nog lite kört att därifrån hoppa över så att säga och bli en hederlig människa. Då var det nog väldigt svårt att komma in någonstans. Från rackare till bödelkomman, men inte längre kanske. Nej, jag tror inte det tyvärr. Tusen tack. Jag tycker vi tackar Annika med ännu en applåd.